Om jag använder mig av Words rubrikmallar kanske jag märker att de inte riktigt ser ut så som jag själv hade tänkt att de skulle se ut. Mina är till exempel blå istället för att vara svarta och de är något för stora i förhållande till den övriga texten. Istället för att ändra dem en och en så har jag nu möjligheten att gå och ändra rubrikmallen. Då högerklickar jag på min rubrik 1 och väljer Ändra eller Modify. Och här kan jag ställa in vilket typsnitt och storlek och vilken färg rubriken ska ha. Jag väljer Times New Roman, 16 och svart. När jag trycker OK så uppdateras mitt dokument så att alla rubrik 1 ser likadana ut. På samma vis kan jag gå till mina övriga rubriker, heading 2, ändra eller modify och så ställa in hur stora jag vill ha dem och vilket typsnitt det ska vara.